den där va? Kentavor in i mål mot 46 48 på Kentavor när vi har nästa startande iväg, och det startnummer 115 Olof Fredriksson från KNH i Mål mot 240, och då har vi alltså 22 och 1 på Kentavor, och då får vi in Olof Fredriksson på 23 34.